Okej, om ni undrar varför det inte har varit så mycket filmer den senaste tiden. Och det har ni hoppet, Oskar! Så det är för att... Se! Oskar har skadat ryggen! Åh, jävlar! Fram och sig! Och nu så kommer du komma filmen igen! Åh, jävlar! Det var svårt! Vi kommer också åka utomlands till en okänd ort! Kort ner! Ja, stoppet! Och ni kan följa oss på Snapchat för att få lite mer behind the scenes och roliga och massor med fler uppdateringar. Hej då! Vi ses! Going straight! It's so awesome! Yeah, man!